Stockholm är en av Europas snabbast växande huvudstäder. Det är en attraktiv stad där många vill leva, jobba och studera. När Stockholm växer blir mötesplatserna fler, servicen bättre och möjligheterna större. Snart är vi 1 miljon invånare som ska kunna bo, resa och leva i staden. Vi blir ungefär 15 000 fler varje år. Och till 2030 ska 140 000 nya bostäder byggas. Hela Stockholm växer. Och nu har vi runt 600 olika stadsutvecklingsprojekt. Merparten byggs i redan bebyggda områden där man har nära till service, kollektivtrafik, nöjen och natur. Det ska finnas tillräckligt med skolor, förskolor, vårdcentraler, restauranger, idrottsplatser och butiker. Den snabba utvecklingen kräver en långsiktig plan och en sån har Stockholms stad. Den kallas för översiktsplan och är en plan med mål för stadsutvecklingen i Stockholm. En växande stad, en sammanhängande stad, en god offentlig miljö och en klimatsmart och tålig stad. Översiktsplanen ger riktlinjer för hur staden ska växa på ett hållbart sätt. Socialt, ekonomiskt, demokratiskt och miljömässigt. Med hjälp av den kan vi bygga ut och bygga ihop staden för att nå vår vision. Ett Stockholm för alla. Det behövs fler bostäder i Stockholm. Dessutom ska det finnas en bra blandning av olika bostadstyper. Stadsdelarna utvecklas så att de blir mer trivsamma, trygga och lätta att röra sig emellan. Mötesplatser som simhallar, idrottsplatser och lekplatser planeras och placeras så att det blir lättare för dig att upptäcka nya delar av staden. Vi skapar även arbetsplatser för olika verksamheter. Arbetsplatser behövs i hela staden så det blir liv och rörelse både dag och kvällstid. Samtidigt som Stockholm växer ska vår klimatpåverkan minska. Staden utvecklas på ett sätt som gör det lättare att leva och resa hållbart. Och därför prioriteras framkomlighet för kollektivtrafik, cykel och gång framför bilen. Innan år 2040 ska vi vara en fossilbränslefri stad. Staden rustar sig för att klara de utmaningar som klimatförändringarna innebär. Som ökad nederbörd och ett varmare klimat. För att förbättra miljön bygger vi till exempel gröna tak, gemensamma parkeringslösningar och stationer för återvinning. Stadsutveckling är en komplex process med många inblandade. Vägen från idé till verklighet är och behöver vara lång. Hänsyn tas till alla aspekter så det blir så bra som möjligt. Genom regelbundna medborgardialoger utvecklar och tillvaratar vi stockholmarnas tankar och idéer. Vi bygger som aldrig förr och det påverkar alla oss som bor och rör oss i staden. När vi bygger tänker vi på miljön och samordnar arbetet för till exempel transporter av byggmaterial för att minska trafiken. Du kommer märka att Stockholm växer genom omlagda vägar, buller, lyftkranar, byggmaskiner och lastbilar på gatorna. I slutändan växer staden för dig och alla andra som ser Stockholm som sin stad. Och för att våra liv här ska bli ännu lite bättre, tryggare och trivsammare.